Nej, de har inte fått igång bollen och det går lite, det är lite stereotypt och ser likadant ut. Så det, de måste snacka igenom hur de ska, och troligtvis är det ju att behöva gå runt och börja med att skapa hörner och sätta tryck på det. Sen kommer man att behöva kliva upp och vilja snå åt sig bollen. Vill ju inte att bollen ska kunna åka runt på egen planhalv och spela av tid på något sätt. Så man kommer ju flytta upp sina positioner, vilket kommer innebära att det kommer finnas ytor. Till exempel för en Hasse Andersson-klubba att sätta någon i djupet. Så att det är en balansgång förstås, men ja, man behöver ju ha nästa mål rätt snabbt ändå här, tror jag. Ja, vi har ju nämnt lite grann av det som har hänt i Bollnäs de senaste säsongerna, med namnkunnigt väldigt sådant för ett par säsonger sedan, men nu lite mindre erfarna spelare. Men när man blir av med sådana halvor som Helavuori och Helmich, så är det rätt skönt att få in en Hasse Andersson. Jo, han betyder ju otroligt mycket just för att kunna lugna ner spelet emellanåt också och sätta sina medspelare i bra lägen. Mycket rutin och väldigt duktig spelare fortfarande. Brodén driver upp, gör det bra med fart också. Ja. Men får inte fram den till någon lagkamrat. Bollen är undan. Hammarby boll mitt på offensiv planhalva här till vänster med knappt 20 kvar. Plus tillägg då, minst 1.30 efter timeouten. Och sen hade vi ytterligare tillägg när Pizzoni låg skadad. Vi ska ta reda på exakt hur mycket här minst den. Han har spelat av Dahlberg. Ja, det krävs som sagt vinst för Bollnäs, och det krävs vinst för Bollnäs på lördag också hemma mot Örebro. Det kan ju vara lätt att räkna in en sån seger på förhand, men det ska göras också. Hammarby kommer upp här. Ska inte räknas in om Bollnäs seger här innan den är klar. Nej. Heller. Hammarby jobbar till sig en andra hörna på kort tid. Janssons försök. Ja, och lite mer tryck. Framförallt passningarna sitter lite snabbare, lite mer resolut för att ta sig framåt. Och försöker driva upp tempot, ser man här. Och då kommer de här lägena lättare i sista tredjedelen. Högerhörnan här, Jansson skjuter och returen ligger där för Hammarby, den i mål! Det är reducerat till 2-4 och det är Kasper Milerud som gör det. I 73. Ja. Ja, jätteviktigt mål förstås. Också få den, ska se här. Jansson först och Milerud sen. Går mellan benen på Gustafsson kanske. Ja, nej, inte mycket den inne, men det räcker för Hammarby där. Två mål skiljer igen då. Det var ju 1-3 för en stund sedan också. Och nu 2-4. 2-0 till bollen, så var ju passresultatet. Hammarby har än så länge inte fått närkontakt målmässigt. Nu har man en dryg kvart på sig. Publiksiffran annonserad 1363. Oj, vilket skott han får till! Nu är det match på allvar! Och det är med Milerud igen. Ja, det är Milerud. En jätteåkning. Man har sett det lite tidigare under matchen också, att han har försökt att komma centralt och han får ju en kanonträff utifrån höger. Rätt långt avstånd, sitter kanonfint. Två mål inom loppet av en minut från Kasper Miluds klubba, och Hammarby är på gång. 3-4. Och det lär bli en intensiv slutkvart här på Zinken.
Det där Lindqvist sa i timeouten. Skott kommer här som leder fram till hörna. Släppa handbromsen lite på vissa spelare troligtvis och gå för det, vilket inte är något konstigt i det här läget, men de får ju maximal utdelning här direkt på det Hammarby. Fjärde bollens hörnan i andra, den tionde totalt i matchen. Det är 10-10 när det gäller hörnor. Kommer från vänster här, skott kommer, Mörkdal är där och fångar bollen. Och sinken publiken räknar ner, kvarten kvar. Ja, Hammarby utan lagkaptenen Pizzoni som är skadad, tvingats utgå, men ändå med lite mer frenesi här och lite mer beslutsamhet i den andra halvleken jämfört med hur det har sett ut stora delar i alla fall av matchen tidigare. Ja, men framförallt sista, ja, eller egentligen från timeouten och framåt en helt annan tryck i grejerna och ja, det fanns inte så mycket att vänta på för Hammarby. Nej. Nej, och bollen gick alldeles för långsamt tidigare så att man lyckades inte skapa så mycket heller. Nu har man får loss varandra och det är bättre tryck både på passningar och skridskåkningar. Kommer ytterligare. Ja, hålls undan och vik där ändå. Hammarby vill ha frislag. Nej, men där står han rätt vik. Det var han läste den sista passningen där och stod rätt. Kan Bollnäs få trendbrott i händelseutvecklingen här möjligen? Ja, man blir som sagt mer attackvilligt och med utdelning här. Och två mål inom kort tidsrymd från Milerud. Ja, kul att publiken vaknar också här lite för att få med sig det sista här på matchen. Bra uppdriven boll, men den leder inte någonstans för Bollnäs. Sundin tar hjälp av Brodén. Det är mycket yta ute till vänster här. Gifting släpper vidare för Dahlin som försöker ta sig runt ner mot kortlinjen. Sprätter in den centralt och där lägger Fiasson i 4-4! Hammarby har kommit tillbaka och kvitterar till 4-4 med 13 ordinarie minuter kvar efter tre mål inom loppet av 4 minuter. Och det är Milerud som har gjort hattrick. Ja, det är Milerud som har gjort hattrick på 4 minuter. Bollnäs blir väldigt passiva här och ja, stillastående när Hammarby fyller på. Dahlin som tar fram den här bollen, Jansson första läget och sedan är det ju Kasper Milerud som fyller på där och Bollnäs försvararna blir passivt ner hos Gustafsson som inte kan parera och Hammarby har rest sig. Jag skulle nästan vilja säga i princip från ingenstans för Bollnäs tremålsledning här efter Hemmelainens 4-1 mål. Det kändes rätt så trygg, Bollnäs med ett spel då som vi inte såg den här utvecklingen komma av, men Hammarby har ju lite grann chansat, men vågat också framförallt och fått utdelning. Ja, men det är ju en total scenförändring. Man går för det helt och Bollnäs tvärtom har blivit lite rädda om sin ledning. Inte alls tagit tag i bollen utan tittar på mest när Hammarby driver upp tempot och hamnar djupt, passivt och stillastående. Och då går det fort i bandy för att vända på de här underlägena. Hammarby lär inte nöja sig med det här. Bollen in igen, men den fångar Gustafsson. Med Kasper Milerud med ett par säsonger ju i Bollnäs. Ja. Den Stockholms fostrade. Den förflutet ju i Hammarby också sen tidigare Kasper Milerud. Med tre mål här. Och Hammarby hämtat upp 1-4 till 4-4. Men det är mycket tid kvar. Det är mycket tid kvar. 11 plus tillägg. Ja, men känslan är ju ombytt som sagt. Nu är det ju Bollnäs som har press på sig på ett annat sätt och ska ju vinna den här matchen och måste börja koppla på igen för att spela offensivt. För nu har man som sagt, sista 10 har man inte
gjort så stora ansträngningar för att ta sig framåt, utan nu behöver man förändra sig lite igen. Hammarby med skott här utifrån. Gustafsson räddar returen i mål! Det går i mål! Nej, det är inte mål. Det är inte mål. Det är offside. Det är offside. Tydlig signal där från bägge domarna. Och det tar West, och då tar Andreas West timeout där för att försöka stoppa den här blödningen som ju Bollnäs lider av nu i det här läget. Där Hammarby alltså på mindre än 5 minuter gjorde 3 raka mål. Kasper Myhlerud samtliga, och vi har lika läge i matchen inför avslutande 10 plus tillägg. Vad säger Bollnäs just nu då? Ja, det är att gjuta mod i det här och hitta, ja, men framförallt att man blir aktiv igen och vill delta. För just nu så har man varit väldigt passiva och agerat åskådare i 10-tal minuter, och det håller ju inte, utan man måste upp igen. Och jag tror att West har en idé hur de på ett enkelt sätt ska försöka ta sig framåt. Men det är just den här, de behöver bli aggressiva igen i sitt försvarsspel och mera komma in i det igen. Tänk nu Stefan att det har varit en jobbig säsong på alla sätt och vis. Pandemin har varit över oss för andra året i rad, för andra säsongen i rad. Det har varit sjukdomar, skador, uppskjutna matcher. Inte minst Bollnäs Hammarby och Hammarby Bollnäs. De här matcherna blir flyttade på, jag vet inte hur många gånger. Men nu ska allting kanske kokas ner och ihop och röras om och destilleras till slutsalet av säsongen på de här återstående 10 minuterna. Kan vara. Kan vara så. Mycket talar för det. Ja. Nej, och det är ju kul. Ja, det blir inte bättre. Sätt ur spänningssynpunkt. Vi vet förutsättningarna inför matchen och sen hamnar här. Det är bra. Men det är klart, det är påfrestande för dem som är mitt i det. Ja, bra spelat. Ja, nu fram och får ett avslut också. Men Myhlerud fångar den bollen. Bra möjlighet för Bollnäs direkt efter timeouten. Gå för det, våga. Det handlar om att våga vinna nu för både Bollnäs och Hammarby. Hammarby driver upp här med Brodén som blir lätt upphakad och får med sig frislag. Ja, nu får vi nog se den där banden som vi gärna vill se. Att det körs. Sundin avväpnas, ramlar in i planket, är fly förbaskad, får inte med sig frislag. Kvar där bakom kortlinjen Sundin. Och sen är det tuffa tag här nu. Blir av med bollen där Rico Hemmelinen och Hammarby vänder tillbaka. Myhlerud, 3-målsskytten alltså. Ska han göra ett fjärde? Han kommer fram här. Får ett eget avslut. Och han rivs ner. Nej, han gör inte det. Upp med det. Han är också förvånad och förbannad, Myhlerud, som tycker att han blir hindrad där. Och Hammarby protesterar vild från sidlinjen också. Men Kandell väljer att fria. Ja, det var inte långt borta. Jag trodde nog att Kandell skulle blåsa på den, men väljer att fria. Hammarby tappar boll, men Bollnäs kan inte göra någonting av den. Hammarby istället. Ja, nu är det upprört på sina håll. Bollnäs ansåg ju sig ha blivit berövat på ett straffslag i den första halvlekens slutskede i 2-0-ledning. Hammarby luggat på straff möjligen här i 4-4 läge med 83 minuten på uret. Ja, och ändå det gäller att hålla sig kall. Det är tillräckligt med tid kvar, så att det är, eller mycket tid kvar, så man ska inte. Dahlin med en långboll mot Jansson som svingar, och det är tätt utanför i burgaven, fast på rätt sida för Gustafsson. Ja, det är ingen dålig. Tänk om man hade svingat in det. Det är en full sving där som man får kanonträff på. Ja, det är 327 meter minst på. Ja, det är bra. På fairway. Med offside. Ja, det är synd att det inte är fler än 1363 på plats här, för att det här är bandy när det är kanske inte som bäst utfört, men dramatiken, inramningen ändå och vikten av att vinna, ja, blir inte så mycket större än så här när det framförallt handlar om att skapa ett liv efter detta, ett existensberättigande i den högsta serien. Där ju Hammarby har legat sedan 1995 när man tog klivet upp. Förutom att man ordnade fortsatt spel efter kval den första säsongen har man varit i slutspel varje år, förutom den förra. Det var ju första bommade slutspelet då på 25 år för Hammarby.
Bollnäs nu med tiotalet i år sedan man kom tillbaka senast. Med chansen på hörnan. Ska den bli avgörande här? Kommer skott. Stolpen. Ja, den tar det stolpen. Returen kommer här! Och det är uppoffrande spel från Hammarby som kan vända därefter. Det var stolpen ner hos Mörkdal där. Ja. Så nära Bollnäs ledning på nytt. Så nära Bollnäs ledning på nytt i 85:e. Hammarby protesterar grovt nu mot Kandell efter att inte ha fått ett frislag, eller frislag fick man med sig, men inte någonting mer. Inte någonting mer. Bollnäs hörna och stolpskott alltså. Hammarby hade två i virket i den första halvleken efter hörnor. Så det är uteblivna straffar och det är ramträffar och det är tuffa situationer i övrigt också. Ja, men det gäller att hålla huvudet kallt ändå. Det är laget som... Hammarby kommer upp igen. Fyller på. Brodén kommer till läge. Skjuter här. Tätt utanför. Ja, han är på den. Han tar den. Ja. Han tar den, Gustafsson. Bra skott av Brodén och... Gustafsson var på väg ner. Fick upp en näve i sista sekunden eller sista hundradelen. Ja, på väg upp där i första krysset. Sundin som reste sig efter smällen mot planket här för en stund sedan ute för att ta hand om den här högerhörnan. Kommer in här, skott kommer. Och retur kommer också, men utanför. Att de inte lät Milrud skjuta den här hörnan fick han ju ta returen. Ja, han fick ta returen där Milrud. Han är het nu. Ja. Rimgård var för 20, men en... Frys på här för Bollnäs. Ja, det är bra gjort. Ja, men inte hela vägen fram. För Rico Hemmelainen. Ja, det är trötta Bollnäs killar. Här är fyra stycken på fel sida. Och det är... Kommer Brodén och Hammarby igen. Släpper vidare. Milerud har skott. Stolpe. Stolpen igen. Stolpen igen. Vad är det här? Ja, ja, ja. Jag tror han släpper den, Gustafsson, faktiskt. Jag tror den skulle gå utanför. Ja. Nu kommer Bollnäs fram. Ska bli ett skott härifrån också. Det kommer där. Oh, det är inte långt borta på bortre där heller. Nu är det målchans i varje anfall, känns det. Stolpskott efter hörna Bollnäs och kort därefter stolpskott Hammarby. Här har vi läget igen för Milerud. Hammarby. Ännu ett anfall. Lite för svår boll dock. Nej, han håller den i spel. Lyfts in Gustav som fångar ingen Hammarbyare i vägen där. Ja, det känns som att Bollnäs jobbar, får jobba hårt nu med sina, det är ett smalt lag, bjuder mycket is på kanterna, försöka hålla ihop det defensivt. Och man behöver ju få in ett mål framåt, så det är klart att man blottar sig en del, vilket är helt naturligt nu. Det ryktas om 4,5 minut i tillägg. 4,5 minut i tidstillägg av den andra halvleken. Så att det är en del kvar att göra här nu. Brodén. Får med sig frislag. Hammarby lyfter in, svingas, men missas av Milerud. Nästan förvånad att han inte träffar. Ja. Avgjort sedan en bra stund tillbaka i Västerås. 9-2 för VSK mot Broberg. Kampen om fjärde platsen är därmed över. Men tas av Västerås som får hemmaplansfördel genom kvartsfinalspelet. Västerås Frillesås på lördag alltså. Av vikt för de här bägge gängen att Frillesås inte vinner den matchen. Det vill varken Bollnäs eller Hammarby. Ja, Sundina fortfarande pigga ben här. Hammarby kommer i ett läge här. Det är Lebedev som är... Ja, friläge från sidan är det ju. Det är Gustafsson som... Han kommer ut där och hindrar Lebedev på något sätt som tappar ut bollen över kortlinjen. Vi har 1 minut plus 4:30 kvar. 5,5 minut kvar att spela alltså på sinken. 4-4.
Nu tre tränarlagen möttes förra söndagen på Sävstaås. Hammarby kommer igen här. Gifting släpper vidare. Lebedjev tar skott. Ja, ni ser. Ja, det är sjuka chanser. Ja. Och trötta ben på vissa håll och kanter nu, så att det kommer bli fler chanser här. Här kommer Bollnäs möjlighet för liv i tabellen. Skottet utanför eller över ska jag säga från Flodstam, han som inledde målskyttet tidigt. Trängt läge, Hammarby frislag. Orsakat av Sakko Hemmeläinen. Alltså, vi gjorde 4-1 efter en dryg timme, men Hammarby har kommit tillbaka och här kommer Robin Sundin upp. Sundin laddar, skjuter utanför. Här klockan är på 90 och 4,5 i tidstillägg alltså. 4,5 minuts tidstillägg. Båda lagen just nu med 21 poäng i tabellen. Frillesås har 23. På Ingemans land då. Ja. Och för Bollnäs del så är det ju... Det var inte så mycket protester där. Jag vet inte om du såg på den situationen på något annat sätt. Nej. Domare Kandell. Här kommer Hammarby upp. Väldigt ensam Hammarby spelare som ordnar hörna. Fin uppåkning. Och hörna framkallad av Lebedjev. Ja, Oskar Wester är ju riktigt upprörd här att han vill ha med sig en straff på den. Men jag kan inte se riktigt från vår vinkel här hur den träffar den hakningen eller tacklingen som det är. Högerhörna Hammarby. Slarvar man bort den. Kommer skott här utifrån istället. Och det var ju ingen... Jag tror klubban gick av för... Ja, det var så det var. Sundins klubba vid inslaget. Ja, men då så. Bollen spelar om kull. Spelet går vidare. Det är Jens Wik som är uppe. Ja, och här kommer Hammarby ny attack. Hjälper för Wik att jobba hemåt. Hammarby försöker komma runt här, får in bollen. Men Gustafsson har den. Ny möjlighet här då för Hammarby. Robin Sundin igen på väg fram. På väg hela vägen och spelar och får hörna. Får hörna med sig. Den femte för Hammarby i andra halvlek, om jag räknat rätt. I så fall den 13:e totalt. Och med en dryg minut kvar av tilläggstiden. Ja, det är spänning. Men nu... Vänsterhörna kommer in. Skott kommer. Över. Över. Från Jansson, David Jansson. Bollen får inte fram bollen, utan det blir lite bolltapp och svårigheter att ta sig ur sin egen. Hammarby en sista attack här. Den får inte med sig bollen fram och det är en halv minut, eller vad sa vi det? 4:30 sa vi till. Ja, precis. 4,5 minut sa vi och ingenting annat. Så det är 1:30 kvar i alla fall av den här matchen. Där Hammarby skapar ännu en hörna. Ja, nu är det fara och färde för Bollnäs. Mål här. Då har vi med stor sannolikhet Bollnäs på definitiv kvalposition. Lika läge så finns chansen för båda lagen här. Men det måste ta sin målskillnad också på Frillesås i avslutningen. Högerhörna kommer in. Hammarby kommer skott men utanför från Rimgård. Det måste tas in målskillnad på Frillesås som har minus 29 och Bollnäs just nu minus 39 och Hammarby minus 37 med en poäng för båda lagen. Innebär två bakom Frillesås som alltså har Västerås borta. Det kan ju göras mål på ett avsågat Örebro för Bollnäs del. Hammarby har Tellus här på torsdag innan avslutningen hemma mot Sandviken. Här kommer Milerud, hakas upp. Där kommer en första utvisning i matchen. Den första utvisningen i matchen i den femte tilläggsminuten av den andra halvleken. Det är en utvisning. Tre spelare
Och det är Anton Dahlberg som åker. Tillbaka idag efter sjukdom senast. En liten tid kvar och möjlighet för Hammarby som spelar igång. Brodén för Milerud hittar hans skottläge när han släpper vidare. Lyfts in här. Det är 5 minuters till. Här kommer läge för Hammarby. Straffsituation igen, men Kandell fria där. Det är bollen. Ja. Och då kommer en lång boll framför bollen som har chans att avgöra här nu. Och då är det bollenspelare som blir hindrade, men ingen signal från Kandell där heller. Och bollenspelarna är förbaskade. Hammarby upp istället med Sundin som släpper vidare för Lebedje. Får tillbaka. Sundin spelar. Här kommer sista chansen och Hammarby skjuter i mål! Hammarby gör 5-4 i de absoluta slutsekunderna! Och har faktiskt en slutspelsmöjlighet efter det här. Det är en makalös vändning och det är David Jansson som gör segermålet. Ja, det är rafflande otroligt vilken avslutning av den här matchen. Han är olycklig där Gustafsson. Han är olycklig där Gustafsson. Och i anfallet innan så Flodstam släpper ju bollen utan att titta. Hasse Andersson är med, men hade han fortsatt själv istället så hade han nästan haft ett friläge. Blev Hasse Andersson upphakad och sen... Matchen är slut. Hammarby har vunnit. Bollnäs förlorar med 5-4 trots tremålsledning med 20 minuter kvar. Vilken uppryckning och vilken forcering av Hammarby. Samtidigt som ju Bollnäs hade flera lägen att göra ett femte mål i matchen också. Med stolpträff bland annat, med straffsituationer eller mot båda håll. Det kan inte bli mer galet faktiskt. Jag saknar ord. Ja. Och Bollnäs är alltså definitivt på kval för att försöka hänga kvar i elitserien mot ett lag som hamnar 2-3 i allsvenskan. Och med den haltande tabellen så har vi ingen aning om vilket lag det kommer bli. Det kommer att visa sig de kommande veckorna. Men ja, vad ska man säga i Bollnäs läge efter det här? Med 3 mål alltså, som man hade 3-0 tidigt i andra, 2-0 i paus. Och 4-1 Sacco Hemmelainen innan Kasper Milerud tog Hammarby tillbaka in i matchen med ett hattrick. Och sen här extremt sena avgörandet på det. Ja, verkligen. Men man har sett det så många och varit med om det själv många gånger där det känns tryggt. Men 3 mål i bandy och en halvtimme, det går väldigt fort om ena laget börjar göra rätt saker. Och framförallt hamnar ju Bollnäs väldigt passivt och bevaka sin ledning lite för mycket då när Hammarby tog sig in i matchen igen efter timeouten. Och sen tycker jag ändå man rycker upp så ordentligt efter sin timeout som bäst håller. Och känns som att de gjuter mod i gruppen igen. Och sen är det ju, börjar det ju fram och tillbaka här. Jag tycker väl ändå att Hammarby känns som att de har några piggare spelare i slutändan än vad Bollnäs har. Och kanske det som avgör, men det är ju otroligt nära den här sista chansen med Flodstam och Hasse Andersson som är uppe. Det är en 2-mot-2 30 sekunder innan Hammarby gör sitt mål. Så det är surt för Bollnäs förstås. Och otroligt stark vändning av Hammarby givetvis. Ja, Hammarby tackar hemmapubliken här och har ju 2 matcher kvar på hemmaplan. Torsdag mot Tellus, lördag mot Sandviken. Hammarby nu upp på 22 poäng. 1 bakom Frillesås. Och faktiskt 2 bakom duon Vänersborg och Vetlanda som har på pappret beskedligt motstånd framöver. Vänersborg i och för sig borta mot Rättvik som är avsågat. Vetlanda hemma mot Tellus som är avsågat. Ja. Ja, Vetlanda ska ju ta det. Mer Rättvik, hur motiverat Rättvik. De har varit bra hemma och det är inte bara att hämta poängen där för Vänersborg. Vi ska få kommentarer nerifrån Bollnäs lägre till att börja med. Vi har alldeles strax Oskar West med oss. Hör du oss, Oskar? Ja, jag hör. Ja, hur ska man sammanfatta det här för er del? Jag vet inte.
Jag vet inte. Fan, det... Nej, jag vet inte vad jag ska säga. Piss. Fy fan. Förlåt att jag säger, men nej, fy fan. Det här var inget roligt det här. Nej, vi förstår det. Med tre målsledning, med mindre än 20 ordinarie minuter kvar att spela. Och sen hämtade Kasper Myhlerud av alla människor upp det på inom loppet av 5 minuter. Och sen den här otroliga dramatiken i slutet. När det ges och tas och skapas möjlighet åt båda håll. Och så råkar ni dit på det sista som händer. Hur tacklar man det? Nej, jag vet inte. Jag vet faktiskt inte. Det är fruktansvärt jobbigt där. Jag vet inte. De är 5-4 i... En sekund innan det så har Hasse Andersson ett friläge, men om inte Felix Nyman har åker upp, det är helt jävla sjukt måste jag säga att han inte blåser. Men du skulle ha frislag med er där i alla fall. Ja, det är fan det är helt roligt. Och ni... Två straffar innan det, det är fruktansvärt sjukt. Ja, jag förstår att det känns skit rent ut sagt det här läget. När ni ju hade 2 poäng inom... En klart räckhåll så att säga. Vad är det ändå utöver sådana här situationer som blir avgörande då? Vad är det i ert spel som ni ändå skulle kunna gjort annorlunda här sista kvart 20 för att ni har ändå en 3-målsledning? Ja, alltså jag vet inte. Bajen skapar ju liksom mycket hörner och vi får ju stå emot liksom, men vi har ju lite medstutt liksom i första halvlek och får in bollarna som vi kanske inte har fått tidigare, så vi har ju lite jobb eller gå på då liksom. Svårt att säga, Bayern är bra om man trycker på och vi kanske blir lite feg och tappar bollen nu på fel ställen och sådär och så får de med vind då liksom. För fram dit, ja, när det var 70 minuter på uret, då hade ni fått matchen exakt dit ni ville. Det var vår känsla i alla fall, var det din också? Ja, jo, vi var jättenöjda med första halvlek och liksom med allt liksom och vi kontrar bra på dem och sådär som vi pratade om och... Så att nej, det här kom som en riktig käftsmäll måste jag säga. Fy fan vad jobbigt det här var. En av de tyngre matcherna eller tyngre avsluten på match för din del kan jag tänka mig i din relativt unga karriär. Ja, det är det faktiskt. Det är inte mycket som slår det här. Fy. Nu har ni trots allt en match kvar. Den är hemma mot Örebro. Men tyvärr för er del så blir det ju kvalspel nu. Det står klart och ni får några veckor på er att slicka sår och försöka ladda på bästa sätt för ett motstånd som vi ännu inte vet vilket lag det blir från Allsvenskan. Men vad säger du till alla upprörda och besvikna Bollnäs-supportrar nu som får några kämpiga veckor till? Vad tänker du framöver? Nej, men alltså... Jag hoppas att ni att de fortfarande kommer att stötta oss liksom. Nu har vi en match på lördag där vi ska göra en bra prestation liksom och så sen får vi träna på inför ett stundande kval och så får vi vara bra till det liksom. Ja, där är det bästa av tre och ni kommer dit som favorit. Vad är det som talar för att ni ska greja det där utan tillräckligt stora problem i alla fall? Nej, men alltså, det kommer ju bli jättetufft givetvis, men vi, jag vet inte. Det kommer bli jättetufft, men jag tror att vi kommer vara bra förberedda till det. Och så ska vi följa spela som vi har gjort stora delar av säsongen, så tror jag att det kommer bli bra till slut. Vi säger lycka till där och sen stort tack också Oskar för att du trots det här då stannade till vid vår mikrofon och försökte hitta lite ord. Ja, tack så mycket. Tack för ikväll. Tack. Oskar Wester efter den för Bollnäs del då makalöst sura förlusten med ett avgörande i den sjätte tilläggsminuten som det blev till slut då David Janssons 5-4 mål för Hammarby som alltså hämtade upp ett 3-målsunderläge till seger och en av segerorganisatörerna för Hammarby den här kvällen liksom många gånger förr är Robin Sundin som har varit med om ett och annat Robin men ja, vad säger du om det här när det gäller dramatik? ja, det är väl så spännande som det kan bli. Vi sa ju att vi ville komma upp lite högre idag i defensiven i början i första halvlek och det ska vi väl någonstans kanske vara ärliga och säga att det får vi inte ut speciellt mycket av och de får ganska tidigt 2-0 där. Ja, ni blev straffade för att ni ville framåt där i början? Ja, vi hade en offensiv tanke om att vi ville upp.
Det som kanske inte syns så mycket är att det blåser ganska mycket för oss i första halvlek. I andra halvlek är det lite mer vind, så att de får ju hjälp när de kliver igenom och får lite halvkontringar och sådär. Så att det satte oss i en liten dum sits taktiskt. Ja, de gjorde 3-0 tidigt i andra. Ni fick reducering där, men sen ny tremålsledning fram till den 73:e minuten helt enkelt. Och då hade ni dessutom fått lagkaptenen David Pizzoni skadad. Har du någon information om Pizzoni till att börja med? Jag tror att han fick en smäll. Så jag vet inte om det låstes eller någonting i höften såg det ut som. Men han sa att han trodde att det skulle vara långt framöver. Men det låste sig nu. Så det är väl kanske någonting som behöver rättas till. Okej, men inget värre så, inga frakturer och inget annat. Vi har ju sett Pizzoni åka på en del smälla genom åren. Ja, och resa sig. Så att det ska nog vara lugnt. Men du, när Milerud började trampa igång där, och ni var ju fler också, du är en av dem som var med om det, men att Kasper Milerud gör hattrick där inom loppet av mindre än 5 minuter från 73 till 78, såg du det komma? Det var väl såklart ingenting vi såg, men jag tyckte ändå att vi försökte jobba oss in i matchen, och målet gjorde ju väldigt mycket. Jag kände ju själv att vi fick ganska mycket energi av det. Det var en urladdning för oss i Västerås-matchen innan. Det var ganska mjuk is, så att det var nog lite trötta ben innan vi kom igång. Och sedan det dramatiska avgörandet här en gång. Hur upplevde du de sista 10? För det böljade, Bollnäs hade ramträff, ni hade ramträff, ni hade straffsituation, de hade straffsituation, och det gavs och det togs. Och sen målar ni det sista som händer där du spelar fram Jansson. Ja, men jag vet inte. Det är som du säger, det var mycket fram och tillbaka. Men jag tycker väl vi etablerade mer ett spel och hade lite mer... kanske kvalificerade lägen framåt. Visst, de fick kontra lite tack vare att vi gick framåt väldigt mycket, men jag tycker väl ändå, sett till hur vi forcerade i slutet, så tycker jag att det var rättvist. Ja, tjena Robin. Jag håller med just att ni såg, det var fler spelare i Hammarby som såg lite fräschare ut i sista 10 än i Bollnäs lägret. Det var känslan också hos dig. Ja, på plan så kändes det som att vi var fler som orkade kliva tillsammans i offensiven. Jag tyckte att det blev väldigt mycket 1, 2, 3 spelare som körde lite själv i Bollnäs. Och vi forcerade ju, gick ju fram med många, så visst, det var lite chans. Men vi vill ju vinna den här matchen för att ha chansen in i det sista. Ja, nu har ni skapat er det läget trots allt då. Med 22 pinnar är ni en, med dock sämre målskillnad än Frillesås som möter... Västerås borta på lördag i sista omgången. Ni har Sandviken hemma här. Dessförinnan har ni derby redan nu på torsdag. Det är uppskjutna mot Tellus. Så hur ser du nu på elitserieavslutningen där ni har en god möjlighet att undvika kval och en liten möjlighet trots allt då att fixa slutspel? Hur ser jag på det? Det är väl liksom så här klassiskt ändå att vi har sagt att det är en match i taget till att börja med torsdag. Se till att ladda om och rehabba för den matchen och se till att ta 2 poäng i den och sen ge oss chansen att kvalificera oss för slutspel i sista om vi vinner hemma, och förhoppningsvis att Rättvik kanske vill avsluta bra den här säsongen. Det är den möjligheten som jag ser. Finns det risk att ni kollektivt underskattar Tellus på något vis på torsdag? Absolut inte. Varje match är svår om man inte kliver in i det. Det visade sig idag i första när man inte riktigt är där 100%, då blir man straffad av alla lag. Så att, nej, det finns ingen risk för underskattning. Tack för ikväll Robin. Tack själva. Robin Sundin där med den analysen. När Hammarby alltså vände 3-målsunderläge till uddamålsseger med ett avgörande i slutsekunderna mot Bollnäs gav 5-4. Västerås krossade Broberg i kampen om fjärdeplatsen där 10-2. Och Stefan Eriksson, har du några ord kvar om den här matchen? Vi kan väl kika på hur det gick till målmässigt. Bollnäs tog ledningen redan i 50 minuten där returen som Filip Flodstam slog in. Ja, efter fin Hasse Andersson sargpass som ledde fram till det. Sundin med ett av sina lägen i matchen. Pizzoni var framme här. Nära för Hammarby. Kom ett par ramträffar också för Hammarby på hörnor. Men det kom 2-0 på en riktig pärla från Rico Hemmelinen på den hörnan. Ja. Och Osvald Gustafsson i Bollnäsmålet var ju omutlig första halvlek. Väldigt bra första. Det var ribbträffen från Sundin. Och det skulle bli 3-0 också för Bollnäs. Var på egen retur där, ja, var Stjernström. Precis.
3-0 då i 48:e minuten. Hammarby med reducering kort därefter ändå. 1-3 reducerat David Jansson i 51:a. Ja, Lebedjev driver ju upp den och Jansson, sin vana trogen, slår in en retur på rätt plats i straffområdet. Men ny tvåmålsledning. Sakko Hämäläinen på den passningen från Joel Wigren och det var 1-4. Ja, det kom lite kalldusch för Hammarby. Här då började upphämtningen och vändningen för Hammarby. Hörnreturen i mål från Kasper Milerud i 73, 2-4. Ja, det var någon minut efter timeouten där man får väldigt bra effekt på den där timeouten och fart på Hammarby-spelarna. Och bara minuten därefter, Milerud igen, det var en pärla där. Ja, hela åkningen. Han åker 70 meter och sen drar upp den där i bortre krysset. Och Milruds show hade bara börjat för det skulle komma ytterligare ett mål från den tidigare Bollnäs-spelaren. Hattrick alltså, Milerud först där, 4-4 78. Ja, Jansson först och sen stekhet Milerud på andra returen där. Sen vet jag inte hur mycket vi har sammanfattat från sista 12 plus tillägg då, men det fanns lägen åt båda håll, så nära och de fick jobba, både Mörkdal och Gustafsson. Milrud med stolpträff där också, var nära 5-4 Hammarby. Bollnäs gapar efter straff, Hammarby lika så dessförinnan och här kommer avgörandet. David Jansson får in den där bollen bakom en olycklig Gustafsson för 5-4, det sista som hände. Ja, nej, det är rafflande som sagt och som Oskar West summerade så tungt förstås. De ser vad som händer i anfallet innan med Hasse och Flodstam som är framme och kommer den vändningen och släcker lampan helt enkelt. Och eftersom det är 3 poäng som skiljer Bollnäs upp till Frillesås med bara en match kvar så är det som sagt kvalspel som gäller för Bollnäs medan Hammarby med 2 matcher kvar till Hällis och Sandviken här på Zinken har möjlighet inte bara att passera Frillesås och ta sig upp på Ingemansland utan faktiskt ju med 2 poängs marginal upp till Vetlanda och Vänersborg ta en 8-delsfinalplats. Men betänk också att Vänersborg har avsågade Rättvik på bortaplan förvisso Vetlanda och Tellus hemma i sista omgången. Så 26 poäng kan de komma upp på, liksom Hammarby. Och då har ju Vetlanda och Vänersborg klart bättre målskillnad än Hammarby också. Så att Hammarby har chansen om man skulle vinna sina 2 resterande matcher här mot Tellus och Sandviken. Men det behöver inte räcka ändå. Men Hammarby tog ju ändå ett ordentligt kliv bort mot att undvika då kvalspelen då. Ja, men så är det ju. Och det är tuffa matcher alla som återstår här. Och just att Vänersborg ska upp till Rättvik, det är inte bara att ta 2 pinnar där uppe. Jag tror ju Vetlanda, som jag sa, det ska mycket till om de skulle missa chansen. Men det är öppet fortfarande. Och Hammarby Tellus på torsdag. Jag frågade Sundin om risken för underskattning där han var glasklar med att sånt kommer inte att ske. Nej, det är inte underskattning i det här läget. Sen kan det ju hända grejer så att man inte får till sitt spel eller saker som Tellus ställer till det för Hammarby. Jag tror man är rätt sugen på det från Tellus-läget att göra en riktigt bra match mot just Hammarby i det här skedet också. Men Hammarby är det bättre laget där och rimligtvis så ska det bli 2 poäng för Bayern där. Och du har ju också en annan bandyupplevelse genom din långa karriär, men sett från sidan här, har du varit med om det är inte många matcher med galnare spänning i slutskedet, va? Av sån karaktär också, av sån vikt. Ja, det är klart, det här är ju för att hänga kvar lite sen. Nu, då kanske det var lite mer uppåt i slutspelsmatchen, men jag vet några Sandviken fighter här där vi hade 1-5 när det var en kvart kvar och vinner med 6-5 ungefär på samma sätt, så att helt plötsligt så stämmer allting och det andra laget faller tillbaka. Alltså det har ju skett tidigare, men det är lika det är roligt att titta. Det är ju inte lika roligt för det andra laget förstås som är med om det, men det är, för hemmapubliken här är ju klart, det är minnen förstås.